Vi har precis fått tips av 2 stycken 13-åriga tvillingar om en sjö som nästan ingen fiskar i, men enligt dem så kan det finnas monsterabborrar. Vid den här sjön ska vi inte bara fiska, vi ska även tälta och få bara laga mat av de fiskarna som vi fångar. Niklas! Är den på? Den är på! Jo, angla! Den är avstark! Den är stor! Den är stor! Det är det jag sa! Ja, det är ju simpla regler som vanligt. Får vi ingen fisk, då får vi svälta. Men för att göra livet lite lättare så ska vi åka till Jula och kolla in vad de har för campinggrejer som kan göra det här lite enklare för oss. Men innan vi åker till Jula så ska vi svara på era kommentarer. Din jävel undrar om Edvin köpte sitt balansinne på Temu, och jag tror nästan han gjorde det, för så många gånger så med när Edvin har ramlat och slått i ryggen och allt möjligt. Jag kan inte ens räkna till så mycket. Affe, han skriver att han vill ha August. Och det var ju, man kan ju tolka det lite hur man vill. Vill du ha en som lärare? Vill du ha en som fiskekompis? Ja, jag vet inte, men jag kan fixa det till dig, Affe, kanske. Om du är snäll någon gång kan du få August av mig. Lars-Olof, han skriver: äter ni gädda eller går allt tillbaka? Och just gädda är väl inte någon favoritfisk för mig, så den brukar jag släppa tillbaka. Men som nu, abborre tycker jag är jättegott, och lax och röding och sånt. Så där brukar jag faktiskt ta med hem ett par. Men nu ska vi inte hem till mig, utan vi ska till Jula. Välkommen till Jula, och trots att det är mitt i sommaren så här så kan vi faktiskt gå in där och köpa saker som vi behöver till sommarfisket. För det är ju inte jul, och det är inte så att man bara kan åka ut i skogen och svälta ihjäl, utan man måste in där och skaffa lite saker så man kan få hjälp med matlagningen. Det är också kul att köpa lite saker som är sådär häftiga och som hjälper en så att man får en bättre tid när man är ute och tältar och sådär. Så det är bara för mig och Edvin att be oss in och se vad som finns i utbudet. Här snackar vi kött. Överlevnadskniv, och det är exakt det vi ska ha. Så den här egentligen vore någonting. Om man nu ska överleva som vi ska göra, för det är det vi har planerat. August säger alltid att jag är 12 år, så jag får väl inte ens köpa den kniven eller någonting. Så skit i det. Nu har vi storkoppet här hos Jula i Vetlanda. Så nu är det väl bara att åka till vattnet och börja fiska. Och exakt vad vi har handlat, det får ni se senare. För att öka chansen att fånga fisk har vi även bjudit med vår kompis Niklas Edström, som är en riktig fena på abborrfiske. Den här sjön ligger ganska nära där jag oftast brukar fiska, men jag har aldrig varit här själv. Men jag har hört att det går mycket kräfta, den är ganska djup, över 20 meter, och håller mycket sten. Och där känner jag kan vara perfekt för stor abborre. När vi skulle lägga i båten började det att strula. Vattennivån, det var för låg. Platsen vi får tips om, den funkar inte. Så vi fick köra runt halva sjön på små grusvägar och till slut ner till en ramp där det knappt gick att få runt bilen. Det var nära att vi fick ge upp, men till slut så gick det. Och det här, det var bara början på problemen. Nej, det går inte. Jag gör inte det. Jag lyfter hela fronten alltså. Det går ju inte, den sitter ju fast. Knappt över dit med de här jävla flopparna på. Det gick ju bra. Kolla, så fort Niklas Det var inga problem. Ja, nej. På banta. Du kan hoppa in nu, Niklas. Det är sjukt idag. Det är sjukt. Allt går mot oss. Ja. Inget går med oss liksom. Det är bara jobbproblem och problem. Nu vill jag bara fiska. Ja, som Edvin sa, nu har allting gått emot oss och nu så ska den här riktiga klossen upp tack vare det. Vi måste ha bra mojo nu. Det här är en ändå ganska relativt stor sjö, och då är det jättesvårt att bara komma till sån här sjö och sen så få bra fisk på direkten. Utan ofta måste man leta lite, men när man får tips från lokalbefolkningen som brukar fiska här så går det mycket snabbare och liksom knäcka koden för dagen och veta lite var de står. Så vi börjar vid en sån här punkt där som de visar att här brukar det vara mycket fisk. Till er som var riktigt uppmärksamma här nu så kanske ni såg att Tobbe han bytte keps
till en där det står Kuore på. Och det är för att vi har fått helt nya häftiga beten från just Kuore som är ett märke från Finland. Här är det ju som en hel godisbutik, alltså flera olika heta modeller i riktigt så här naturtrogna, fina färger som liknar riktiga betesfiskar. Första anblicken på de här jiggarna så kan man se att de verkligen har tänkt till. Alltså det är extremt fina detaljer. Och jag som ändå utvecklar och bygger lite beten själv, de ser alltså grymma ut. Det här ser precis ut som en liten löja. Den börjar jag med. Och jag håller med Edvin, de ser riktigt glödheta ut. Och jag kommer börja med Recoil 11 cm. Den här är lite större, så vi provar lite olika och ser vad det kommer hugga på. Och de här har ju inte bara paddeljiggar utan de har ett brett sortiment med bland annat såna här också. Och det här är en jättesnygg kräftjigg med mycket små detaljer och spröt och liksom räfflor och sånt. Så den ger ju ganska mycket vibrationer under vattnet. Och jag tror ju, är det mycket kräftor i en sjö så är ju kräftor det bästa betet om man fångar de allra riktigt största abborrarna. För de är ganska smarta och luriga. Så är de inställda på att äta kräftor, ja, då är det som man ska fiska med. Vi har sett på ekolodet att det går lite fina abborrar här. Alltså det är fina bågar på lodet så här. Så man vill bara kasta ut nu. Ja, jag är så himla sugen nu så nu måste vi starta det här. Vi kör. Kom igen nu kör vi. Jag är ute. Men du står ju till och med i vägen för mig. Så, ja, men du kan inte blocka för du ska ha borrarna direkt. Kolla så får jag overrun. Ja, just det. Professional. Eller beginners overrun typ Niklas eller någonting. Du behöver ju träna för det där. Prata för dig själv Edvin. Jag tycker de beter sig som ett gift gammalt par där framme. Det är ju inte okej tycker jag. Man kan inte hålla på och vara så elak med sina kompisar. Så nej, jag kommer få karma. Karma, säger jag. Nu fick jag overrun i min rulle. Andra kastet bara för jag sa att Niklas var beginner run och skit. Då small det i min rulle här. Men jag har inte ställt in. Det är faktiskt en ny rulle det här. Från Kappelan. Jag får skylla på det. Den är inte inställd än liksom. Jag måste ställa in magnetbromsen som sitter här på sidan. Lite lagom så i mitten. Och den här lilla bromsen lite lagom hårt så. Så nu har jag gjort det. Nu har jag inga ursäkter mer. Hej då. Nice! Det här kommer vi få svälta på. Om jag får upp den här så kommer vi svälta. Oj! Wow. Första fisken. Men ja, det är inte mycket mat på den här abborren, det ska jag tala om. Men jag ville hugga på den här Recoil kärjiggen som ser ut som en löja. Glupsk var den också, typ lika stor ju. Nej, det var ju ingen matnytt än. Får vi ta en större. Här står ju grabbarna och fiskar när vi pratade om trollarna innan, så nu är de ju ute och grisar på också här. Undrar om de har fått någonting. Får ni något? Har du fått det? Gädda eller abborre? Abborre stor. Nej, vi byter karriär hörni. Vi drar. Ja, men det är bra tecken att det nappar lite. Ja. Har han? Där ja, Niklas. Har han? Niklas har en fisk. En bebis. Ja, lite bättre fisk hörni. Inte den... Nej, han klev av. Men det var ju ingen matfisk för den heller. Nästan om man är riktigt hungrig. Alltså jag tycker den var lite liten, men visst, okej då. Kanske för den här challengen om man säger, med att äta lite. Ja, men vi kastar ut igen. De är här. Lite för liten för mat, det ska jag väl erkänna då. Men om det hade varit riktigt illa, då hade den gått att äta. Men ja, för 3 pers så var det ju... Nej, det var typ 2 hektar. Det är för litet. Vi måste ha stav. Ja, jag har den. Big one. Nice. Stor. För stor för att ätas. Alltså, är det här en borre? Men det kan Nej, det är det jag sa! Jag kommer ta PB idag eller någonting. Det är skitstor. Vadå, nej? Är det hov? Jag är hungrig, men jag... Hallå? Är det hov? Är det här en abborre så är det nog en gädda. En gädda? Jag vet inte. Är det gädda? Eller gös? Jag hoppas inte det. På en borre. Nej, det är en gädda. Den får du äta själv, Edvin. Jag vill inte äta gädda. Inte jag heller. Men det är i alla fall en fin, alltså bra fight. Ganska fin gädda.
Det var så här lurig, gjorde sån här dunk knyck som abborre brukar göra i början. Det gjorde verkligen det, det var luring. Kolla här, så där kan det se ut. Han ville verkligen äta det betet alltså. Totalt slukat. Den här recoil-jiggen, en abborre och en gädda hittills för mig. Vi har inte fiskat länge. Går riktigt fint i vattnet med. Det funkar ju. Ja, det är en fisk i alla fall. Så mycket kan jag säga. Hov! Tobbe, alltså vi skulle ta matfisk, inte kilosfisk. Den här är stor! På riktigt, den här är ju riktigt stor. Nej! Nej! Max! Nej, jag tror det var en bra abborre. Sen en gädda, vad är det här för gäddsjö? De har lurat oss, de där 13-åringarna. Finns det inte en enda abborre i sjön? Sådana här små gäddor är bara lättast att kroka av i vattnet så här. Behöver inte ens ta upp dem i båten utan liksom bara... Den har dock satt sig väldigt bra med kräftan genom munnen, men så, hej då! Det roliga är att du... Oj, jävlar vad det högg! Nu är det borre! På droppet som du, Tobbe! Nej. Det här är mat! Jag känner det, det är matstorlek! Jo, det är det. Och jag är hungrig! Jag vet, jag med. Inte ens vi... Åh ja, det här är matborre! Det här är matborre, hörni! Bra, vi hovar nu för jag är hungrig! Åh, det var en matborre! Nice! Första borren! Härligt! Helt perfekt! Oj, förlåt, matarborre faktiskt. Den är så här... 3 hektar eller? Ja, men typ 3 hektar. Ja, men typ 3 hektar. Det är precis sådana man vill ha och äta. Och den kände nog på sig att den skulle bli mat. Men kul! Ut och ta dem igen då. Ja, du har räddat oss, Edvin, nu. Jag är hungrig med, så det ska bli gott med lite abborre. Och den här jiggen funkar ju helt utmärkt. Lilla löjan. Ja, den Niklas tog! Han är liten. Ja, men det är bra mat. Det är matborre. Det är matborre. Det är ju matborre. Jag tror det var lite liten först. Åh! Det där är matborre. Sådär ja! Nu har vi den här toppen, den större varianten också. Kolla vilken glupskan. 11 centimeters recoil. Smacka i. Där! Det är bra nu, fast den här är tyvärr på håret skulle jag säga om det här är matborre. Lite för liten. Typ 1,5, ja, 2 hektar på den, men jag tycker mellan 3 och 4 hektar det är perfekt om man ska plocka upp matfisk. Så den här får gå tillbaka igen. Men kul att vi har hittat abborrarna här. Yes! Så där hörni. Nu fick jag min första fisk upp i båten här. Vi behöver några sådana här till för att kunna mätta våra magar då. Men det här är nummer 2. Så nu fortsätter vi att nöta på här, så ska den här få gå i på det. Alltså, nej. Men det börjar hugga nu i alla fall. Jag tycker att hade det bara varit den här vi fått på typ hela tiden så hade vi kanske tagit den. Men nu tycker jag ändå det känns hett i den här sjön. De där tvillingarna lurar oss inte. Så det är väl bara att nöta på, för det är bättre att man tar bra matfiskar än man tar för små. För så här får man typ bara pilla massor med ben ur den och sen så får man typ en liten strimla. Så den här får gå tillbaka. Men det känns ändå som att det är på G nu. Åh, nej! Pisstor! Och där! Gris! Det där är jättebra matfisk! Okej, jag kommer. Tjock! Jag kommer. Men de är så tjocka! Är du med, Niklas? Ja, och det är som... Större efter! Större efter! Inte skrika, Tobbe! Men... Invänd då! Jag är här nu! Ja, så bra, Tobbe! Jag gör det. In där! Fan. Jag ligger vid... Jag kan fiska! Jag fick också mat. Och jag med! Nej, jag hade också! De är här! Jag hade också. Tack vare mig. Tack vare mig här. Det är teamwork som gör det. Vi måste ju kolla på den här matfisken alltså. Den här blir också kul att kolla och filea sen. Det kan vi inte ska göra. Men hur som helst så har den, ser ni här, lite så här röda saker på magen. Det betyder att den äter mycket kräftdjur. Och här så finns det mycket kräftor, sa de. Så det är garanterat kräftor den käkar. Men jag vet att det finns ju ställen som det inte finns kräftor. Och då kan de också få orangea. Så det är bara någonting som har karoten i sig. När man tittar ner i munnen på den här abborren så ser det att den sticker ut lite spröt och en kräftklo. Så den har garanterat käkat kräftor, precis som jag trodde. Då har vi en klassisk 4-5 hektars perfekt matabborre. Större än så behöver man faktiskt inte ta, för de behöver gå tillbaka ner i sjön igen. De stora individerna måste man vara rädd om. Men den där, sådana här finns det hur många som helst i en sån här sjö. Check på maten! Nu har vi tillräckligt för att åka in
och hinna äta lite innan det heta kvällsfisket börjar. För vi måste ha ny energi nu. Alla blir hungriga i båten och det är kaos. Framförallt med Niklas, han står och skriker där framme nu. Så att, ja, Tobbe har lovat att laga en riktigt bra borre, så vi åker in. Här har vi en liten grill som är jättesmidig att ta med. Och den här tänkte jag helgrilla abborrarna med en lite så här gott recept som jag hittat. Jag har aldrig testat det här tidigare, men jag tittade lite på bilden som var på receptet och det såg himla gott ut. Och då tänkte jag, det där måste jag bara testa. Ja, medan Tobbe är ansvarig för middagen här då, så ska jag och Niklas ta och resa det här stora fina campingtältet. Kommer vi klara det? Det kommer vi göra. Det är ett 7-mannatält så vi kommer sova gott i natt tror jag. Väldigt trevligt. Nu Tobbe, så är det dags att se vad Jula har att erbjuda när det gäller camping. Ska ha vasta hålen här och vi kan börja med det här. En sån här blåbärsplockare som jag tänkte att Edvin kan få använda medan jag håller på att fixa med fisken sen. Hoppas den funkar på kantareller också, för det är jag nästan mer sugen på. Men jag vet inte, jag ska gå ut och dra lite och se om vi får lite blåbärsborre typ. Jag är ansvarig för middagen ikväll, men Edvin är ansvarig för lunchen. Och då blir det någonting från medeltiden. Och då kan vi inte ha sådana moderna saker som en grill. Så då har vi en yxa och ett tändstål. Inte för att det kan fanns då, men det är ändå lite mer primitivt än en grill. Så det här köpte vi då med. Men jag tänker så här, tändstickor fanns i alla fall inte då. Flintasten var väl där man körde kanske, och det är ju typ tändstål. Kanske lite lättare med tändstål, men det är fusk. Och sista saken kommer jag få nytta av alldeles strax. Och det är salt- och peppkar från Primus. De ser lite fancy ut och de kostar ganska mycket. Och jag vet inte riktigt hur de fungerar, men det tänker jag att vi tar reda på. Köpte salt och peppar i affären, så det vill bara fylla på dem här och se om de kan fungera och salta fisken med. Det är ju typiskt att de ska sätta buntband på alla sådana här saker som är svåröppnade här i vildmarken. Men annars ser de ganska rejäla ut. Jag ska mjölka en ko typ. Ja, varför inte? Jag var lite hård, men det blir ju helt klart. Ja, men det här är perfekt att ta med sig i den lilla campingryggsäcken. Här har vi magsäcken på abborren, och om man klämmer här så kan man få ut och se vad den äter för någonting. Aj. Det var något som nöp mig. Men vad kan det vara som nöpte då? Jag vet inte, får vi se snart. Kräfta. En klo kommer här också. Allt möjligt. Och en hel kräfta den har ätit. Här ser ni huvudet, här ser ni stjärten och här ser ni klon. Den har helt klart kräftaborre. Och sen så tänkte jag helgrilla de här på grillen nu då. Och sen ska jag ha lite söta saker, eller goda saker inuti abborren. Och sen så ska jag göra en lite fräsch sallad till det. Det är enkelt och smidigt, men det är så man ska göra med naturen. Och allting smakar alltid 10 gånger bättre när man är ute och campar. Medan Tobbe håller på med middagen där borta och ska grilla borrarna och Niklas pillar lite med tältet här, så ska jag ju testa den här och köpte på Jula. Se om den fungerar. Och man behöver inte gå långt för att hitta blåbär på det här fina stället vi är nu. Alltså det är blåbär precis bredvid mig här, så det är bara att ta. Upp till bevis här då. Jo då, men ett par blåbär blev det. Och lite buskar och skit. Jag vet inte, jag kanske inte gör rätt. Det är egentligen bättre för lingon kanske den här. För blåbär, man blir så här direkt. Men blåbär är mycket godare. Nu börjar man bli riktigt hungrig här. Det var tur vi åkte in när vi gjorde, för att det här som Tobbe har lagat här, det ser ju riktigt gött ut. Och det är hel fisk med, det är liksom äkta campingkänsla. Inga filéer, bara gris. Ja, jag håller med Edvin, det ser väldigt gott ut och vi har ju inte käkat sen frukost nu för vi har inte fått göra det. Så nu är det äntligen dags för oss att prova nu och se hur gott egentligen det här är. Edvin, jag tänker att du kan få äran att provtesta det här. Tack Tobbe, det här, oj. Nu blir man ju extra sugen här. Nu ska vi se om vi kan pilla upp skinnet här. Om skinnet släpper, då är abborren klar. Kolla här inne. Det såg jättegott ut. Du Tobbe, det här är nog riktigt bra grillat också.
Kolla vad fint kött alltså. Benen bara släpper. Det här grillsmak med på. Mycket röksmak liksom. Det är gott. Bra recept Tobbe för camping. Ja, då ska vi prova då Tobbe. Ska vi se hur gott det egentligen är. Håller tummarna. Det ser väldigt fint ut. Wow. Jag kan säga att abborren dog för typ 15 minuter sedan. Ja Tobbe, det här har gjort hur gott som helst. Alltså på riktigt, jag var så hungrig. Tackar. Och nu så kan man äntligen stilla hungern. Jag tycker alltid att det är så här supertrevligt och gött att gå land så här och grilla lite. Enda problemet är att det tar så himla mycket längre tid än man oftast tror. Och nu är det typ bara 1,5 timme tills det blir kolsvart. Så killar, det gäller bara ut nu och så hoppas vi att det är liksom bra kvällsfiske. Ja, vi väntar på dig. Vi har stått här redo i typ 1 timme nu. Ja. Kom igen nu! Vi är mätta och belåtna. Nu vill vi ha riktigt stor fisk. Kom nu. Nu har vi kommit fram till spotten här nu efter den här middagen och nu så ska vi ta dem. Vi har ett väldigt fint område här som är en stengrynna som går. Det är som en bränning ungefär som går strax under ytan. Och vi tror att borna är där uppe och ska käka runt den här grynnan. Bästa tiden nu. Lite lågt ljus. Lite så här varmt ute, fuktigt i luften. Alltså jag tror att sommarabborrarna, det är nu de ska klippa på de största. Man måste prata finski nu när man... Där satt den! Var är stor? Kräftis. Ja, kvällsabborren. Kolla kräftbollen. Det är precis som vi åt, ja. Det skulle få sjöns största, sa du. Det är typ sjöns mellersta. Oj, ja. Snacka kan man göra, Niklas. Men jag får ju fisk i alla fall. Ja. Första abborren efter middagen. Och det börjar faktiskt bli lite mörkt här. Klockan är inte mycket, men det är lite mulet och sådär. Det gör ju sitt, men det är då de här vaknar som äter kräftor. Så den här kräftiggen, riktigt fin. Och den fungerar alltså typ direkt. Det var inte många kast. Så det kanske är något på spåret nu. Fördelen med när man campar är att... Jävlar! Stor! Va? Nice eller? Ja! Det är borre. Ja, det är en borre! Det är borre. Va? Det är borre! Borre? Skojar du? Nej, Tom! Tobbe. Jag missade. Det var fin nattaborre. Mitt kolsvart nu. Vad gör han? Vi blir så glada här. Vi har haft en seg period nu. Det var inte bra kvällsfiske i den här sjön. Ja, TT vet du. Tobbe tappar. Nu är vi väl har hittat vet du. Då kliver den av. Det är ju synd att man missar fisk, men det var nog inte världens största. Det var nog bara PB, men det kan ta till. Jag tror faktiskt att det börjar bli för mörkt nu. Det ger inte resultat. Alltså, vi hittar inte abborrarna och det biter inte. Så jag tror så här. I och med att vi campar här så är det ju så himla smidigt. Man kan bara åka in, sova en stund och sen så direkt bara hoppa i båten och åka ut och fiska. Så vi åker in nu och sen åker ut skittidigt på morgonen. Alltså redigt svintidigt. För då kan det vara helt annorlunda fiske. Här har vi då vårt tält som vi ska sova i och jag känner att vi kör en så här lite tälttour. Och vi kan börja med att kolla på de här ljuslyktorna som vi köpte på Jula. Solcellslampor, 3 stycken för 29 kronor. Rena kapet, ökar mysfaktor med typ 10%. Nej men, där är ju Niklas, vi har letat efter det hela tiden. Ja men tjena! Välkommen in till mitt crib här. Det är ju väldigt rymligt det här tältet, Niklas. Det har du köpt bra. Det ser nästan ut som ett militärtält, en sån här scouttält som jag tältade i förr i tiden. Ja, här har vi i alla fall 3 olika nivåer i det här tältet då. Här har vi ju som sedd som ligger på lite vad det är. Och sen har vi alltså helt okej lyx. Men sen så kommer ju då moderaten Tobbe. Jag har karpsäng här som jag ligger i. Alltså, det är asnice. Jag kan tipsa alla de där som ska tälta och fiska samtidigt. Det här är rena rama lyxen. Kolla här, 5 nivåer kan liksom swisha upp och ner. Kolla här. Det räcker med en fiskkudde så är man nöjd. Då sover man gött. Nu är det dags att släcka ner lamporna. Det är kul att sitta här och retas och sånt med varandra. Men ska man upp tid och fiska borre, då gäller det att få så många timmar som möjligt. Så god natt på er.
morgon på er. Eller morgon, det är typ godnatt fortfarande. För så tidigt är det faktiskt. Men ja, nu ska vi fiska abborre. Men man säger att morgonstunden har guld i mun. Och jag har lärt mig att mund, det betyder hand. Och den som vaknar tidigt har mycket så här guld i handen. Och abborrarna är ju ganska svarta här. Men jag tänker att det är havets, eller vattnets, sjöns guld. Det svarta guldet. Så vi kommer få massor med abborrar i handen nu, det tror jag. Vi har kommit fram till första stället som är en drop-off med lite stenstruktur. Men jag känner så här att frukosten är ju den viktigaste måltiden på dagen. Även om det är en myt så tycker jag ändå att det stämmer lite. Så jag tar och börjar med det här och sen så kommer jag kunna fiska effektivt hela resten av dagen. Medan Niklas och Edvin har missat frukosten och då kommer de bara säcka ihop om några timmar. Påhitt. Det är inte det som betyder någonting. Det är betet i vattnet som betyder någonting. Kolla nu Tobbe vad du kommer missa när jag drar en på 17,70 här nu. Vissa sjöar är kvällssjöar, vissa sjöar är morgonsjöar. Och här har jag ju fått känslan då att det här är en morgonsjö. Kan vara för att kvällen inte var bra, men det återstår att se. Ja, de har ju inte fått någonting och jag har ätit upp en macka här så jag tycker att jag gjorde ett klokt val. Nu är det bara att kasta ut då och sen så kan jag fiska koncentrerat och bra hela dagen nu. Och Tobbe dessutom har ju glömt av det att vi skulle överleva ett dygn i skogen liksom. Han med sig mackor i bakfickan. Just det, det är liksom. fusk. Du får kliva av båten och dra hem Tobbe. Du får inte vara här. Du kunde inte överleva Tobbe. Nej. Tysta med er och bara titta vilken fin soluppgång det är. Då kan ni komma på bättre humör. Du kan få njuta av den på land istället. Bra. Jag har den! Killar, jag har den! Vad skrattar ni åt? Det är ju första fisken för dagen. Hade jag inte ätit frukost hade jag aldrig fått den här. Det är Recoil som levererar. Lätt att kroka av också. Alltså de är ganska små men de tar ändå ganska stora beten. Det får man tänka på. Ganska seg morgon ändå hittills, men vem vet, det kan komma igång nu. Gick av? Det bara small av. Men vad konstigt. Men det small vid toppen ju. Ja, jag tror att det kanske har skurit i något. Ja, men det var ju abborre. Det var nog borre. Men det högg va? Fan, det högg. Kolla vad otur man har då. Men Niklas, det är du värd. Vad fan? Niklas! Nej, den är på! Den är på! Jo, angla! Anglosaxisk. Den är asstark! Den är stor! Jag får se. Oh my god! Oh my god! Nej, den har ätit upp hela jiggen! Vad sjukt! Vad händer? Va? Jag anglade. Vem fick ju denna vet vad då? Är det Niklas vi skulle Jag skulle säga att jag fick den mer. Eller? Ja, men det var ju teamwork. Ja, teamwork. Det är ju Båda båda tillsammans. Teamwork som gör det. Båda drog den. Snyggt, tack Edvin. Och båda drog i den, eller vadå? Vi båda fick den liksom. Kolla! Det här är min och Edvins fisk tillsammans. Ja, det är ju, alltså, du fick ju den att hugga så lite med det, men jag fick ändå angla. Ja, upp du den, fick ju liksom. känna på gunget lite. Ja, det är Och- fin alltså. Och den här tror jag blir nog perfekt att äta. 4-5 hektar alltså, Ja. perfekt. Så den här får du tillaga så Edvin. Ja, för nu börjar jag bli hungrig igen, så nu måste snart ha ny Ja, vi mat, måste ha liksom. mer mat. Så toppen. Jag bytte faktiskt till en Ned nu från de här kåre. Vi kan släppa i abborren först, men sen kan jag visa den. Här har vi den då, och den heter Torpedo. Och den har så här TPE-plast, så man kan liksom dra den hur mycket som helst utan att den går sönder. Och det är liksom perfekt. Och sen har den på en sån här liten skalle. Så det studsar på botten så här. Och det kan de tycka om när det är segt. Och sån där TPE-plast som är jätteelastisk. Den flyter faktiskt väldigt mycket, så att nedskallar så liksom flyter den upp och står uppåt på botten. Det är hett. Ja, alltså jag får ju nu. Alla får nu, förutom Niklas då. Kolla! Jag har fler på. Nej men, ja. Den här, hade jag inte stått och pratat här så hade vi klippt bort den direkt, för den är ju pinsamt liten. Ja. Men det är en fisk. Det är en liten fyra. Den är bättre! Den är bättre! Nice. Ja, men den är ju det! Oh! Fight! Musky fighting! Jag har också.
Nu har det kommit igång alltså. Klockan har blivit faktiskt typ 8. Så att de behövde lite bra dagsljus för att börja smälla på. Nu är det dubbelhugga för mig och Tobbe. Min var en så här fin sommarborre, men Tobbe ser lite bättre. Av någon anledning så är de väldigt starka den här sjön. De liksom bara ner och håller på och bösa. Jag tror nog att den här kan vara den största, i alla fall idag, men den kan vara bland de större vi har fått i alla fall. Nej, jag tror vi fick något större igår, men ändå okej att de börjar hugga nu. Det har ju varit lite smått fisk och sånt innan, men nu känns det ändå bra. Och jag tycker att Ned fungerar verkligen bra när det är så segt fiske som det är just nu. Och Ned från, den här torpedonäden från Kåre, det är bra beta alltså. Hej då. Det är inte alltid superlätt att utforska så här helt nya sjöar. Men ett bra tips om ni ska ut och utforska är att stå inte kvar för länge på samma fläck eller ställe om det inte händer någonting. Utan bara flytta runt, fiska av väldigt, väldigt mycket vatten. Så till slut brukar man hitta något som fungerar. Jag kan tänka mig att många liksom åker ut och så står de på ett ställe och bara nej, det hugger inte, det var ingen bra sjö. Men det är bara kör vidare så då kommer man hitta dem. Köttar verkligen på med Nedden. Här känns faktiskt skapligare, men de är så starka så det är svårt att säga. Alltså den går ju tungt. Jo då. Den Den är fin. Ska jag hova, Tom, eller? Ja, jag tar den ner med bara så. Den är ju tjock. Den är ju tjockast idag. Störst igår också. Shit alltså. Killar, den är ju skaplig. Den är ju skaplig. Vad finns här? Vad håller den på med? Lugn med. Och nu tar den här. Nu är du still. Jag fick den. Tvillingarna som berättar om den här sjön, de faktiskt ljög inte. Den var bra. Det tog bara lite tid för oss att knäcka koden. Superfin, hög abborre så här. Och det är också knäckt koden med den här Nedden som heter Torpedo. Nu känns det himla bra igen. Ned är verkligen bra alla årstider, bara fisken är lite inaktiv. Hösten, vintern, kallt i vattnet, peta hem den. Sommaren, bara peta hem den också. För är fisken där bör man ibland ha mycket tid på sig att tänka om de ska ta betet eller inte. Och då är det här, alltså det finns ju inget effektivare att fiska med än just Ned. Det märks ganska snabbt när något är genomtänkt. Kåre Fishing har lagt fokus på detaljerna, gången i vattnet, formen och balansen. Det är inget som skriker efter uppmärksamhet, men det levererar på en helt annan nivå. Kåre är från Finland och där vet man hur man tar fram beten som fungerar och har en lång historia av bra betesbyggare. Just nu så finns Kåres jiggar hos många återförsäljare i Finland, men det är nog bara en tidsfråga innan de dyker upp i stort antal i Sverige. Så lägg Kåre på minnet. Nu kommer det riktigt busväder här. Vi hörde regnet i skogen. Och nu kommer det. Det är inga små droppar och det är typ åska som hänger i luften här alltså. Så jag tror vi får åka in. Vi har ju maten fixad så att skynda er nu, det spöregnar ju. Alltså killar, det regnar åt sjukt! Jag vet inte vad jag ska göra grejerna då. Nu är det min tur att stå för matlagningen här och jag tänker att i och med att vi kör camping och bor i skogen och sådär så ska vi göra på ett riktigt gammalt och rustikt vis här. Så vi ska börja med att tända en eld. Men vi tänker inte använda veden vi handlade för att det känns så hett nu efter spöregnet här. Fisket, vi vill bara snabbt ut igen men vi måste ju äta. Så vi kör på lite grillkol istället. Jag tänker glödbädd som glödbädd, grillkol, eld, ved, blir typ samma sak. Enda att den har varit ute i regnet nu när det spöregnar så mycket så den är helt blöt. Så jag bara hoppas att vi kan tända det, annars blir det väl svält på oss. Sista grejen kvar att testa, det är ju det här tändstålet vi också köpte på Jula. Ser faktiskt ganska bra ut, så vi får helt enkelt se om det går att göra eld med det. Upp till bevis då, Jula tändstål. Åda! Det var bra gnista i den. Kom igen, lite till. Aj.
Där! Jag lyckades med tändvätska! Woohoo! Challenge completed, yes. Nu är jag klar med att förbereda abborren här och det här tror jag är det enklaste viset jag har lagat en fisk på. Jag har fileat upp den, kryddat den med lite örter, salt, peppar och smör och sen sparat här ser ni skinnsidan på den. Och så här smidigt är det då, jag har läst mig till att så här brukade man göra på medeltiden. Man tar bara och lägger den på glödbädden med skinnsidan neråt så ska det fungera. Du kan ju inte vända på den såklart. Utan den får ligga där tills den är färdig. Luktar gott här Edvin. Vad är det här för någonting? Alltså det enda vi har fångat och ätit det är ju abborre så att det var ju en lite konstig fråga. Men du kanske undrar vad jag har gjort med den eller någonting eller? Ja men precis, det är ju någonting grönt på lite sådär. Du får förklara det här. Vad du har gjort för någonting. Skinnet fungerar som en stekpanna här så det är typ det enklaste jag har gjort kan man säga. Och så är det lite dill, gräslök, smör, salt och peppar på. Så jag har aldrig provat det så nu får vi se då. Hur blir fisken? Blir den så här saftig eller en torr eller bränd eller ja, vi får se. Vi testar då. Den ser saftig ut. Den är saftig alltså. Och den är inte ens bränd eller någonting. Det är skitbra alltså. På riktigt. Jag trodde jag skulle förstöra. Det var därför jag inte vågade göra 3 stycken. Så att jag skulle förstöra alla. Det vill man inte göra liksom. Vi vill klara oss på det här nu. Ja då Edvin, så upp till bevis då. Du sa att det här var gott. Ska vi se nu då. Det var väldigt gott. Wow Edvin. Så enkelt är det att göra en bra abborre liksom. Det är perfekt campingmat så här att åka ut och campa. Det är ja. Men jag känner så här, efter det här ovädret och regnet och så tror jag att det nappar ännu bättre än tidigare. Så vi käkar upp den här och sen så blir det fisk igen. Nu är vi igång igen. Ny energi och taggad igen för att fånga abborrar. Nu är vi team Ned här. Alla har satt på Nedden. För den funkade så riktigt bra för Tobbe på slutet där. Ja, nu är vi verkligen igång igen. Det tog typ bara 2 kast så kom vi på abborrarna på en gång här. Den må inte vara jättelång men tjock var den. Och glups, kolla här, det här är den största modellen av den här Ned-riggen. Ser ni? Bara sluka till den här. Det verkar vara mitt på dagen i den här sjön som abborrfisket är bäst. Och det är ju jättekonstigt för det brukar vara antingen kväll eller morgon som är det hetaste. Men jag vet inte om det är väder eller förutsättningar eller undantag eller vad det är. Men här verkar det vara typ mitt på dagen som det bästa fisket. Ja. Där Ja, Nej, den tog fan i droppet. Jag var inte beredd. Ja, Tobbe och Edvin har ju fått några. Och jag bestämde mig också för att dra på en sån här turboned. Och smack sa det. Ja, snart har vi varit här ungefär 1 dygn. Så inte mycket tid kvar nu, så vi nöter på. Jag har kört med den här kombon nu till abborre ett bra tag och jag tycker det är perfekta kombon som typ alltid fungerar när man kör lite allround-fiske, jiggar, ned och allt möjligt. Spöet är Carolina Reaper från 92-serien av BFT tillsammans med en Kappelan-rulle VXM 700 med en sån här Sick Braid 0,10 mm flätlina. Och jag tycker det är skönt att man alltid har med sig minst ett sånt här go-to-kombo som man vet typ alltid fungerar till nästan vad som helst som man vill köra med. Det är verkligen dags för här. De kommer upp på löpande band nu. Wow! Ja, fin är färgen. Det är kul om man kan bärslanda dem så här. Jag ska säga det är en väldigt bra sjö om man vill ha massor med matfiskar med oss här. Men det här kan jag lite i minsta laget. Men annars så är det väldigt mycket sån här matstorlek på abborrarna. Så det är ju superkul. Men vi har ätit våra fiskar så den här får ju självklart gå tillbaka igen. Den är fet! Uff. Ja, det slutar ju ändå bra där, det måste jag ändå säga. Ned var liksom... Det är sjukt hur det har skilt sig mycket det här fisket. I början var det ju jiggen som funkade och så provade lite Ned. Där fick inte så mycket. Men nu är det typ bara Ned. Och det här är ju faktiskt... Alltså det är fin borre liksom. Grymt kul. Oh. Jag tycker att det här är verkligen sommarfisken när det är som bäst. Man campar, man lagar mat, det är bra väder, förutom när det störtregnar då. Och sen så bara har man så här trevligt i båten som jag har med dessa 2 killar. Ja, jag håller med Tobbe. Det har varit så himla mysigt. Vi har fått campa över natten. Vi har gullat i tältet. Gjort god mat.
och även fått en mängd fina abborrar. Så jag är så himla nöjd med de här 2 dagarna. Och vill ni kolla in de här betarna som vi kört med idag från Kåre så kan jag länka till deras hemsida i beskrivningen. Så om ni gillar såna här campingvideor när vi testar på friluftsliv och leva så här och äta fisk och sånt, så måste ni lämna en like och kommentera om ni tycker om det, så kommer vi göra fler såna här videos. Ha det bra, så ses vi nästa gång. Tja!